Vi kunde inte motstå att få åka tillbaka till Mårdsbo och undersöka lanthandeln en gång till. Vi fick otroligt bra respons via vår spiritbox förra gången vi var där. Denna gång så vill vi även undersöka det röda huset som finns precis bredvid huvudbyggnaden. Detta hus är i väldigt dåligt skick och det var länge sedan någon bodde där. Förra gången vi var där så fann vi ett bröllopsfotografi, men vi visste inte vilka personerna var, men i efterhand så har vi fått veta att det var mannen med fru. Vi hittade även två gamla biblar som ingen tycks ha bläddrat i på länge. Vi var oerhört nyfikna på om vi kunde lyckas fånga EVPs i den gamla byggnaden. Detta är del 1 av 2 och denna del handlar enbart om det röda huset. Vi är på röda hus här, vi ska undersöka. Det är kallt. Det är kallt som fan. Det är kallt så. Röda huset i rummet där... har mannen bott en gång i tiden? Hallå? Har vi någon med oss? Det är mörkt. Har vi någon med oss i det här rummet? Det skulle väl räcka med vanliga el-lampor på kameran här. Hallå? Kan du se oss? Hallå? Har det bott folk i det här huset? Har det bott folk här? Kan ni se oss? Finns det någon energi här inne? Vet ni vem Manne är? Manne. De gamla biblarna som ligger här. Kan ni berätta någonting om biblarna här? Har ni suttit här kring spisen och läst biblar? Är det okej om vi rör biblarna? Lagade ni mat här på spisen förr i tiden?
Hallå? Hallå? Har vi någon med oss? Brukar ni laga mat här? Finns det energier kvar på den här platsen? Hör du? Somliga, det är somliga. Det är som det somliga. Ja, jag förstår det. Är det någon som har dött i det här huset? Har någon dött i det här huset? Har något barn dött här? Har ett barn dött i det här huset? Det är jättegammalt och... ja, slitet och... ja, huset är väldigt gammalt. Vad skulle ni säga om vi rev det här huset? Det börjar bli ruttet. Vi måste ta bort huset, tror jag. Bygga nytt. Är det okej att vi river huset? Hallå? Kan någon ropa hallå? Hej, hej! Och en dörr bakom dig här till vänster, eller bakom dig, rakt av. Var det inte vad säger? Finns det någon här? Hallå? Få ta barnröster. Är någon som vill komma fram och säga hej? Det ligger spetboxen där. Det är många. Du är vila. Är man smötare med dig? Ja, ja. Spetboxen, ja. Är man smötare med dig? Det ligger spet... det var lite bra. Jag lägger en mätmätarna, behöver två biblarna. Då kör vi någonting som... jag sitter och känna. Finns det själar här?
hus. Jag lät inte. Finns det själar här i huset? Hallå! Försök att prata tydligare om det går. Kan ni se oss? Kan det komma tag på Bibeln? Någon av biblarna? Kan du röra i geväret? Vem ägde det här geväret? Vem ägde det här geväret? Använder ni för jakt i skogen här? Under jaktsäsong? Vad sköt ni för djur här i skogen? Kan ni berätta det? Vad är det här jag håller i min hand? Vad är det här? Om jag ställer igen, eller om jag ställer skridboxen här på biblarna. Vill ni komma fram och försöka kommunicera då? Då backar jag bak. Kan du säga ditt namn? Vad heter du? Hallå? Ser du Bibeln framför oss nu? Eller biblarna? Hur många biblar ligger här framme på spisen? Hur många biblar? Hur många biblar ligger på spisen? Kan du berätta på vilken våning vi står på? Vilken våning är vi på? Kan du säga något om våra namn? Kan du säga Manne? Thank you.
Kan du säga mannen så går vi härifrån. Hallå? Hallå? Är det okej om vi tar på biblarna? Vi är inte religiösa, men är det okej ändå? Kan vi ta en bibel med oss hem eller? En var? Jag lägger på mig i här. Snälla, kom fram och ropa hallå, eller presentera er. Vi får ställa oss här i korridoren. Ja. Här är det becksvart för er som ser här. Det är ingenting. Så ni som såg om vi är rädda när vi undersöker. Det här är vi rädda för. Vi ser fan ingenting. Hallå, har vi någon med oss här vid trappan? Hallå? Vänta, det är något som jag vet inte, men jag har svårt att höra. Hur många energier finns i huset? Ja, fan, var det så kraftigt till toppen? Hör du det? Hör du det? Ja, jag hör det. Och sju, så sju. Ja, det var precis så kraftigt till toppen. Vad fan var det för någonting? Det lät som att typ någonting som smällde till mitt kropp. Fan, det är så sjukt, eller hur? Ja, det lät som det. Tar du med den? Ja, tack. Vad fan var det som smällde till taket? Ja. Vad ser vad det stämmer? Vad sa du? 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 Allvarligt, vänta här nu. Vänta här nu. Det är fan. Det känns som någonting här. Var det någon som det låter som någonting som är här. Alltså allvarligt. Vänta, jag kliver ner här. Det här låter när jag drar. Men vad fan, det låter som någonting här. Är det någon fågel och skit här? Är det någon som gjorde ett ljud från sig i väggarna eller taket här? Alltså allvar, det kändes som någonting. Nu har jag klämt ner den här. Är det en del av det? Alltså det... Det lät som någonting var framför oss, att det var någonting som rörde sig. Hallå? Jag menar, det kan ju vara fåglar eller vad som helst där, för det är ju... Nej, det är fattat. Ja, så här är det. Hallå? Jävla skumt. Vad sa du? Vad fan? Jag hörde inte. Är jag och Joel ensamma här uppe? Ja, har vi någon med oss? Alltså,
Jag är nästan helt övertygad att jag vet att det var någonting som var här. Om det är en fågel, ett djur eller någonting. Det låter som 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 sagt, men någonting rörde sig här, känns det. Hallå? Har vi någon här med oss? Fram och berätta sitt namn. Hallå. Vill att vi ska gå härifrån? Det får lite creepy feeling här uppe, om jag ska hälsa henne. Är det bra? Är det bra? Lyssna! Ja, det är inte bra. Ja, det är bra. Men kan det låta? Det är det? Ja, okej. Okay. Då vet jag att det är så bra. För att det låter typ. Men där, det låter ju ganska mycket, så det är svårt att höra det här. Ja, men innan vet jag inte om det är bra. Det står ju lite bakom mig. Jag kan ju inte ta det nu. Jag tyckte att jag läste någonting framför mig, typ i trappan här någonstans. Någonting som... Ja, vi tänkte vandra ner för trappan här. Är det någon som följer med ner? Jag får inte. Du kan ju ställa vanliga frågor också. Stäng av spelet och bara ställa en annan. Lång tid har det gått? 15-20 minuter? Jag har inte mobilen med. Okej. Okay. Tillbaka här då. Hallå? Finns det någon finns det någon här inne överhuvudtaget? Finns det någon som vill skrämma oss här eller? Finns det någonting som kan knacka tillbaka om jag knackar? Kan du knacka tillbaka? Jag knackar igen. Om Tobias knackar i väggen då? Kan du knacka tillbaka? Min hals är ju... Knackar en gång till här i väggen. Finns det någonting som bor här uppe? Överhuvudtaget i det gamla huset? Kan du se oss överhuvudtaget? Vill du att vi ska gå härifrån? Har någon dött här uppe? Eller har någon dött i huset?
Hur många biblar som ligger på bordet där framme? Vet ni vem Manne var? Mm. Bodde Manne i det här rummet? Är det okej om vi tar med oss biblarna hem? Hallå? Finns det någonting här? Finns det några små barn som är kvar här? Är det inte kallt att bo här uppe när det är så otroligt dålig isolering i huset fortfarande? Eller fortfarande, det är ett ruckel. Det håller på att förfalla. Vad tycker ni om att vi skulle riva huset? Blir ni arga då? Är det okej om vi river det här huset? Hur många energier finns det överhuvudtaget i det här huset? Kom hit nu. Vi vill att det kommer hit nu. Vi befaller er att komma hit. Sluta tramsa. Kom hit nu. Gör någonting. Få någonting att välta. Vi vill veta om det finns någonting här överhuvudtaget. Kan du välta tavlan framför oss? Kan du få någonting att ramla? Kan du stänga en dörr eller någonting annars? Kan du öppna en dörr? Hallå? Trycker det går. Ja. Vanligt ljud. Jag ska gå bakåt. Hallå? Ingen som vill prata?
Ingen som kan ta på den lampan, den gröna lampan där framme. Ta på den gröna lampan om du kan. Gå fram och lägg din hand på den. Ingen ska gå fram och lägga handen på den gröna lampan. Eller få någonting att röra sig här inne. Stänga dörren. Kasta någonting på oss. Gör vad som helst. Kan du säga ert namn? Det är min mage som låter värre. Kan ni se oss här uppe? Finns det ett liv efter döden? Det röda huset gjorde oss verkligen inte besvikna om vi pratar om EVPs. Vi fick som vanligt en hel del röster där vissa går att tyda och andra inte. Ni hör säkert massor av EVPs som vi inte har tagit med. Och det är just det som är det svåra. Vissa hör man klart och har relevans och andra inte. Det är alltid svårt att plocka ut EVPs från våra undersökningar. Vi har valt dessa som vi tycker håller lite högre klass än de andra och eventuellt har relevans till våra frågor. Vi får en EVP som säger, vad gör ni? Precis i början av vår undersökning. Finns det en närvaro där som ser oss och vår utrustning och undrar vad vi sysslar med? En annan EVP säger kanske, då vi frågar om någon kan berätta om biblarna. Vi får återigen svaret kanske då vi frågar om någon dött i huset. Det låter som en äldre kvinna som svarar oss. Vi frågar om det finns själar kvar här och får svaret ja från ytterligare en kvinnoröst. Vi får även flera hallå tillbaka under vår undersökning. Detta ord hallå är något som ständigt återkommer oavsett vad man undersöker. Jag tycker mig också höra ett svagt Joel. Men det kan vara inbildning då rösten är väldigt svag. Vilka är det då som eventuellt är där? Har alla verkligen bott i huset? Eller är det energier i området som lockas till oss då vi vill kommunicera? Detta är svårt att svara på, men vi tror att eventuella energier drar sig till en plats då kommunikation uppstår. Vi lämnar röda huset och går tillbaka till huvudbyggnaden där vi ska fortsätta att undersöka under natten.